بركاته. وعليكم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, vi har nu kommit fram till den 15:e lektionen i den här serien som handlar om de tecken och de bevis som tyder på att Koranen är Guds uppenbarelse. De senaste föreläsningarna som jag har haft sedan ett tag tillbaka har handlat om hur innehållet i Koranen tyder på det gudomliga ursprung. Att det här är inte någonting som en människa skulle kunna ha kommit med. Och samtidigt som jag har talat om det så har jag avvärt de tvivel som har nämnts. Som handlar om att Koranen skulle ha tagit från tidigare skrifter. Att Koranen har tagit de här sakerna från Gamla testamentet eller Nya testamentet eller liknande. Den förra lektionen så talade jag om hur Gud beskrivs i Gamla testamentet och i Nya testamentet och en jämförelse med det med Koranen. Så att det var en väldigt stor skillnad. Och i förra föreläsningen så talade jag om hur profeterna har framställts i det Gamla testamentet och i jämförelse då med hur de har framställts i Koranen. Idag så kommer jag att tala om en annan sak som man finner såväl i Bibeln som man finner i Koranen. Och det är olika lagar och bestämmelser som människor ska hålla sig efter och rätta sig efter. Och det var en av de uppgifterna som profeterna som sändes till olika folk kom med. Deras budskap var inte bara ett andligt budskap om hur en människa ska tro på Gud och hur man ska be till Gud eller komma närmare Gud. Det handlade även om regler för hur människan ska leva i sitt samhälle. Och alla människor världen över är i behov utav regler. Ett samhälle kan inte fungera utan regler. Det är helt omöjligt att det ska kunna finnas ett samhälle som inte har lagar och regler. Om det inte skulle finnas lagar och regler i ett samhälle, vad skulle då hända? Det skulle bli kaos. Och det är en sak som många personer brukar ha svårt med, att det finns i islam, att det finns regler och så vidare i islam. Och det kan ha med att, särskilt här i Sverige, att folk har en kristen bakgrund, även fast många är sekulära. Och i kristendomen så finns det inte så många regler och bestämmelser. Så det är någonting främmande för dem. Men varje samhälle i sig måste samtidigt ha regler. Har ni sett den här regelboken som finns i Sverige? Sveriges rikes lag. År 2017 när den trycktes så hade den 2313 sidor med liten text. Så det är inte så att ett samhälle inte har regler. Men skillnaden är att när islam dök upp så dök islam upp på ett annat sätt än de många andra religioner dök upp. Och titta till exempel så här, Buddha, även hur det var för Jesus, även hur det var för Konfucius och många andra grundare, eller som har tillskrivits att de har varit grundare till olika religioner. De levde som en del av de styrda i samhället. Så det de talade om handlade ofta om hur det är att vara en styrd person i samhället. Och inte vara den styrande. Medan profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam levde 13 år som profet i staden Mekka. Där muslimerna var i minoritet och där muslimerna var underlägsna. Men sen, de sista 10 åren i profeten sallallahu alaihi wa sallams liv så styrde han. Och han var en ledare. Och när han dog så hade i princip hela den arabiska halvan, som är ungefär 5-6 gånger större än Sverige, hade blivit muslimskt. Så profeten sallallahu alaihi wa sallam var inte bara ledare över ett litet område, en stad eller liknande, utan han var ledare över ett enormt stort land. Och då är det ju självklart att det är ett behov utav att det ska finnas lagar och regler som människorna ska fatta sig efter. Och det är också någonting som gör att den här religionen är så pass allomfattande. Att den kan, man kan titta på profeten sallallahu alaihi wa sallams biografi, hur det var att leva i en minoritet. När muslimerna var styrda, när muslimer inte hade muslimer som styrde dem. Och man kan dra nytta från hans biografi hur det var om en muslim skulle vara vid makten. Och hur en muslim då skulle styra om de skulle vara vid makten i ett land. Om man tittar på det islamiska lagsystemet som kan inte bara som handlar om brottslagar utan det generella. När det handlar om det ekonomiska systemet och när det handlar om även då för lagar och hur människor ska interagera med varandra rent generellt.
så ser man att det är ett väldigt omfattande system. Och man ser samtidigt att det har haft en enorm inverkan på människohistorien. Sen profeten sallallahu alaihi wasallams tid, fram tills idag, så har det funnits många, många stater som har applicerat dessa lagar. Och som jag senare kommer att tala om, så är det även många icke-muslimer som har tagit från dessa lagar och implementerat det själva, för att de har dragit då nytta utav det som islam har kommit med. Om man tittar till exempel på Umayyid-dynastin, som var den dynasti som startades utav vissa utav profeten sallallahu alaihi wasallams följeslagare. Och den uppkom väldigt kort efter profeten sallallahu alaihi wasallams död, ungefär 30 år efter hans död. Den dynastin, eller det kalifatet, skulle komma att styra över 11 miljoner kvadratkilometer område. Tänk er hela Europa idag. Hela Europa idag är 10 miljoner kvadratkilometer. Så Umayyid-kalifatet på den tiden styrde på ett område som var 1 miljon kvadratkilometer större än Europa. Och 29% av världens befolkning levde där under Umayyid-dynastin. Det vill säga ungefär 62 miljoner människor som utgjorde 29% av världens befolkning. Och även den dynasti som kom därefter, Abbasid-kalifatet, som styrde också ungefär 11 miljoner kvadratkilometer. Och sen många, många andra länder, sen 1400 år tillbaka, har då varit påverkade eller tagit ifrån det islamiska lagsystemet. Om man tittar på det islamiska lagsystemet, så har det som sagt påverkat länder och stater sedan 1400 år tillbaka, muslimska länder. Men det har även haft en enorm inverkan på många icke-muslimer. Det finns många exempel på det här. En av de kändaste akademikerna som har studerat islamisk lag i västvärlden, här heter Josef Schacht. Han är brittisk-tysk. Han har skrivit flera böcker som handlar om islamisk lag, och ibland så kan han vara kritisk mot islam och så vidare, han var inte muslim. Men han har skrivit en bok som handlar om, som heter Legacy of Islam, som handlar om islamisk lag, och han tar bland annat upp vilket inflytande den har haft på andra lagar, på andra lagsystem. Han säger till exempel att Maimonides, som var den kändaste rabbin bland judar, som levde först i, han växte upp i Cordoba som var ett muslimskt land, och sen bodde han i Ayyub-dynastin, han flyttade till Egypten där han levde. Så han levde hela sitt liv i den muslimska världen. Och han har skrivit ett av de mest omfattande verken inom judisk lag, som heter Mishneh Torah. Den är i 14 volymer. Och den boken anses vara den första boken som man går tillbaka till hos många judar efter Talmud. Så om man ska studera judisk lag, så är det, man tittar i Torah, man tittar i Talmud. Och vilken bok kommer därefter, som är skriven efter Talmud, som är liksom de heliga skrifterna som de går tillbaka till, det är Mishneh Torah. Och än tills idag så är det så här årligt sammanhang där tusentals judiska studenter kommer och studerar, sätter sig bara för att studera den här boken. Så pass stor inverkan har den. Han, Josef Schacht, han säger att Maimonides var väldigt påverkad när han skrev den här boken om judisk lag från islamiska fettböcker. Han tog mycket om hur man skriver om bestämmelser och principer och hur man lägger upp en bok och så vidare från islamisk fett. Även den judiska orientalisten Naftali Weder, han skrev en bok som heter The Islamic Influences of Jewish Worship, där han också tar upp det här och många andra exempel på hur islamiska lagar och islamiska bestämmelser, hur det har påverkat judiska lagar som de följer idag. Och bland de som påverkade mycket då, det var Maimonides, som blev påverkad av sin, de flesta av de böckerna han skrev var på arabiska. Även, jag har talat om det i tidigare lektioner som jag inte hade här, att han var påverkad när det kom till vissa grejer inom Aqida också från vissa muslimska grupper. Så
judiska lagar som man studerar idag har blivit påverkade utav islamiska lagar. Josef Schacht, han nämner också att orientaliska kristna som monofister och jakobister, det vill säga syriansk ortodoxa kyrkan, har många gånger varit påverkade utav islamiska fiqh-principer. Att de har tagit qawaid och principer från islamisk fiqh och börjat applicera det själva i deras bestämmelser och liknande. Men det var inte bara andra religiösa som muslimer har påverkat, eller islamisk fiqh, islamisk lagar har påverkat judisk lag idag och vissa kristna grupper, men det har även påverkat vissa sekulära lagsystem. Det finns en amerikansk professor i juridik som heter John McDesey som har studerat på Harvard-universitetet bland annat, och han är professor inom juridik. Han har skrivit en bok, man kan ladda ner den på som pdf-fil, som heter The Islamic Origins of the Common Law. The Common Law är alltså det lagsystemet som man hade i Storbritannien, eller som man har i Storbritannien. Som senare används idag också i USA, som används i Kanada, som används i Australien, som används i Nya Zeeland och många andra länder. Han beskriver där, i den här boken, eller den här uppsatsen som han har gjort på över 100 sidor, om hur många saker som finns när den författades, The Common Law. Det började redan från Henry den andra, så det här är typ 800 år sedan, när de började lägga ner det här lagsystemet. Hur de tog dels många saker från det romerska lagsystemet och sen många principer från islamisk fiqh. Jag har även läst från, och den här personen, han är inte då muslim som har skrivit om den här grejen, men jag har även läst av vissa muslimer att franska lagsystemet ska ha varit påverkad utav islamisk fiqh. Men jag har inte velat ta med det här, för jag har inte hittat någon icke-muslim som har nämnt den saken också. Så någon kanske säger det bara ni muslim som påstår det. Men här är det som sagt, den som har nämnt att islamiska lagar har påverkat judiska lagar och vissa kristna lagar och även common law. Det är alla icke-muslimska akademiker. En av de saker som man studerar när man studerar islamiska lagar och det islamiska lagsystemet är islamisk ekonomi. För det finns många verser i Koranen och många uttalanden från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som handlar om ekonomi. Olika regler och bestämmelser som har med ekonomi att göra. Hur man ska bedriva handel. Vad man får göra och vad man inte får göra. Om man tittar på många av de här bestämmelserna som profeten sallallahu alaihi wasallam nämner eller som nämns i Koranen, så är det ofta generella bestämmelser. De nämns ganska generellt. Och det är väldigt viktigt eftersom det leder då till att man ska kunna applicera det på olika tider och olika platser. Eftersom det ekonomiska systemet världen över kommer ständigt att vara i en förändring. Men med vissa generella grundprinciper som man lägger upp inom ekonomi kommer då kunna appliceras på olika tider och olika platser. Sen finns det också självklart flera specifika bestämmelser som handlar om olika saker, men många är då som sagt generella. Inom islamisk ekonomi, som är då brett, det kan handla om zakat, det kan handla om olika grejer som almosor och så vidare, så finns det som kallas för Islamic Finance and Banking. Alltså hur man skulle kunna bygga upp en bank baserat på islamiska principer eller finanssektor på islamiska principer. Den här sektorn har blivit enormt stor i världen och säger att det finns nu 2000 miljarder dollar i den här sektorn. 2000 miljarder dollar ligger nu i den här sektorn. Vi snackar att Sveriges BNP ligger på runt 500 miljarder dollar, 500 plus. Så att det här är någonting som är 4 gånger större än svensk BNP. Och de säger år 2009 att ungefär 300 banker säger sig gå tillbaka till islamiska principer och 250 aktiefonder går tillbaka till det. Sen, självklart så är det inte allting som alltid applicerar islamiska lagar på det mest korrekta sättet. Men det som är intressant är att så pass många banker
och så pass många aktiefonder och så pass många som håller på med finance världen över har blivit fascinerade av det här systemet och försöker implementera det så gott de kan. Det finns en fransk redaktör för en ekonomisk tidning i Frankrike som heter Challenges, som trycker över 250 000 någonting exemplar. Han heter Vincent Beaufils. Han skrev en artikel som heter Efter den ekonomiska krisen, som heter La Pepe ou le Coran. Det han talar om, ska vi söka lösningen på den ekonomiska krisen hos påven eller i Koranen? Och han säger att många av de principer som har nämnts i Koranen, som nämns i islamisk ekonomi, skulle kunna vara en lösning på den ekonomiska krisen som världen gick igenom för ungefär 10 år sedan. Det har kommit andra liknande försök att göra Christian finance. Det finns judiska lagar som man försöker implementera. Det finns Buddhism finance, har jag sett. Men det är inte ens i närheten av hur stor Islamic finance är. Vilket är en väldigt intressant sak. Just om hur mycket islamiska lagar och bestämmelser har påverkat till och med vår ekonomi som finns idag. Man kan studera Islamic finance, islamisk ekonomi, på flera universitet i England. Då är det icke-muslimer som undervisar. Som står och pratar om islamisk ekonomi, Islamic finance. Det finns flera böcker som har skrivits av det. Av personer som inte ens är muslimer. Vilket är väldigt intressant. En sak som man ser med det islamiska systemet för lagar och lagbestämmelser är att det är ett omfattande system. En författare som heter Sigi Weramantri, han har skrivit en bok som heter Islamic Jurisprudence på sidan 113. Så nämner han att juristen Leon Ostrovog har nämnt att det islamiska lagsystemet är så pass fullbordat på att det är på ett ovanligt sätt. Det är helt ovanligt rent rationellt. Och det är än tills idag någonting som får personer att studera det, som får dem att förvånas. Så han nämner det. En person som är jurist, som skriver om det islamiska lagsystemet, som ser om hur pass komplett och omfattande det är. Hur du kan ta upp saker och ting inom finans, hur du kan ta upp saker och ting inom handel, hur du kan ta upp strafflagar, ta upp saker och ting inom skilsmässa och giftermål. Och fullt med om arvsrätt och fullt med olika saker. Så han säger att när man studerar det, han som jurist, som icke-muslim, så ser man rent rationellt och rent logiskt så verkar det här enormt omfattande. Så att det får än tills idag personer som studerar det att bli chockade. Leon Ostrorog. Jag kan kolla upp mer. Men boken heter Islamic Jurisprudence, An International Perspective, sida 113. Var kom då det här systemet ifrån? När man ser att det här systemet har kommit, ett system som har implementerats i stater sedan 1400 år tillbaka. Ett system som har implementerats i vissa av de största imperierna som någonsin har existerat. Ett system som har påverkat judisk lag, som har påverkat vissa kristna, som har påverkat common law, som är ett av de grundläggande systemen som används i flera av de största länderna som finns idag. Så kommer vi frågan, hur kunde en man som levde för 1400 år sedan i en liten stad mitt i den arabiska halvön kunna komma fram till ett sådant här system? Som senare skulle kunna implementeras på det här omfattande sättet. Någonting som den här juristen nämner är någonting som får folk som studerar det idag att äntligen idag bli chockade och förvånade om hur omfattande det är. Vi muslimer säger ju självklart att det här är inte någonting som en person som inte kunde läsa och skriva för 1400 år sedan, som levde ute i den arabiska halvön, som inte var känd för deras kunskap eller för att de skrev böcker eller liknande.
Det här var inte någonting som han kunde komma på själv. Det är vi muslimer övertygade om, utan det här är baserat på uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala. Men när personer som inte tror på islam ser det här, så försöker de komma med några undanflykter. För de märker ju själva att det här är enormt problematiskt. Att det skriver folk som är redaktörer för de största tidningarna, bland de största tidningarna i Frankrike, ekonomiska tidningar i Frankrike, som säger att vi ska lösa ekonomiska krisen som är på 2000-talet, ska vi titta i Koranen. Eller det blir problematiskt. Att varför, hur kan den här mannen kunna komma med såna här lagar och såna här bestämmelser från sig själv? Så vissa orientalister, de försöker kunna hitta olika ursäkter. Säger okej, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han kunde inte läsa och skriva och sådär, men han tog det från judisk lag. Eller vissa säger nej, han tog det från kristna. Vissa säger nej, han tog det från det romerska lagsystemet. Så tänkte jag tala om de här tre. Att profeten sallallahu alaihi wasallam skulle ha tagit det från judisk lag är inte korrekt. Och det är det jag tidigare har talat om, flera saker, att profeten sallallahu alaihi wasallam inte tog saker från de judiska rabbinerna på den tiden, och att de många gånger snålade med den kunskapen de hade, och när Koranen kommer så är det Koranen som undervisar, inte Koranen som tar från dem. Flera av de här sakerna har jag talat om i tidigare föreläsningar. Men det finns en judisk orientalist som heter Abraham Geiger, som har skrivit en bok som heter Judaism and Islam. Och han, trots att han sa att islam egentligen har tagit vissa saker från judendomen, vissa berättelser och liknande, så när det kom till att islam skulle ha tagit, islamiska lagar ska ha kommit från judiska lagar, så säger han att det här kan inte stämma. För han har studerat judiska lagar i detalj och islamiska lagar i detalj, och han säger att det finns så pass få likheter mellan dem, och de likheterna som finns är oftast sådana sorters seder som fanns i den orientaliska världen på den tiden. Så man kan inte säga att det här är någonting som är taget islamisk lagar, är taget från judiska lagar. Även fast det då kan finnas vissa likheter. För vi tror ju att vissa av de judiska lagarna i sin grund har sin grund från en uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala. Så det är inte konstigt att det skulle finnas vissa likheter om båda är uppenbarade från Allah subhanahu wa ta'ala. Även fast vi säger att flera av de här, det budskapet som har kommit i judendomen, sen har blivit förvrängt. Så att det skulle finnas vissa likheter är inte konstigt. Men att islam skulle vara någon sorts kopia från det, eller har tagit det från det, säger den här orientalisten Abraham Geiger att det inte kan stämma. I sin bok Judaism and Islam. Sen finns det också, den som tittar på de judiska lagarna och på de islamiska lagarna, så ser man att det finns många skillnader. Att islamiska lagar handlar mer om, handlar om saker och ting på mer universell nivå också. Medan judiska lagar handlar mycket om små, små detaljer om saker och ting. Man ser till exempel, jag har själv varit i Jerusalem. Och där på lördagar, alltså när de har sabbat, så har de en hiss som kallas för sabbathissen. Man får inte trycka på en knapp under sabbat. Så hissen stannar vid varje våning. Då lägger så här väldigt mycket vikt vid små, små detaljer som man inte finner på samma sätt i islam. Och man finner också i judiska lagar generellt att man tittar på själva handlingen i sig. Och inte att man tittar på maqasid al-sharia. Att man inte tittar på vad är själva syftet med den här handlingen. Utan man låser sig på själva skriftliga texten på ett annat sätt. Och islamiska lagar talar inte bara om ett folkslag, utan islamiska lagar är till för hela mänskligheten. Medan judiska lagar handlar om israeliterna, ett folk. Och att man omfattas av de här lagarna bara för att ens mamma är judinna, så går det automatiskt över till att man ska omfattas. Men islamiska lagar är mer omfattande än de rent generellt. I judendomen så finner man också en klar uppdelning mellan rabbinskapet eller prästerskapet och andra befolkningar. Det här är det rabbinerna ska göra, och det här är deras lagar som är specifika för dem, och det här är specifika lagar för den andra befolkningen. Och det är inte någonting man finner i islam. Islam har man inte ett prästerskap på det här sättet. Att det finns
specifika lagar och bestämmelser som bara gäller för ett visst utvalt folk. I islam så kan det finnas vissa bestämmelser för den som leder bönen i en moské. Men att leda bönen i en moské, det kan vara vem som helst som är i moskén egentligen som kan leda den. Och när du leder bönen så gäller de här lagarna för dig. Men inte att det är ett speciellt prästerskap som ska ha vissa regler för sig själva. Och sen så kommer jag tala om detaljerat för att titta rent praktiskt på skillnaden mellan islamiska krigsregler och judiska krigsregler. De regler som har nämnts i Gamla testamentet och de regler som har nämnts i Koranen och Sunna. När det kommer till kristna lagar så har det inte varit riktigt snack om lagar på samma sätt. För att när Paulus blev den som styrde den kristna församlingen, eller grundade det som man skulle kunna kalla för den kristendomen som finns idag, så var en av de målen han hade att man inte ska hålla sig till lagar. Han var väldigt klar och tydlig med den här saken. Att man blir inte frälst genom att man håller sig fast till de judiska lagarna. Utan det man blir frälst av är att man tror på att Jesus dog för våra synder. Det är det han fokuserar mycket på. Och efter det så ser man att kristna inte har ett lagsystem på samma sätt som muslimerna hade. Utan man brukade säga Roma locuta est causa finite. Rom har talat och då är det slutsnackat. Det vill säga, påven har talat, då är det det som gäller. Så under lång tid, fram tills att reformationen kom och så vidare, den katolska kyrkan, så lagarna som gällde, det var det som påven beslutade och påven bestämde. Och det var inte riktigt att man hade ett nedskrivet lagsystem. Det gjordes ett försök på 1150-talet att skriva ner lagarna för de kristna som heter Decretium Gratiani. Den blev inte helt erkänd från den kristna kyrkan. Och sen skrevs det också ner 1150, det vill säga flera hundra år efter profeten sallallahu alaihi wasallams tid. Så att profeten sallallahu alaihi wasallam skulle ha tagit lagarna från de kristna, det är inte snack om. Och som sagt att den interaktion som profeten sallallahu alaihi wasallam hade med kristna var väldigt, väldigt limiterad. Det var väldigt få kristna som bodde i den arabiska halvön. Och som jag tidigare nämnde, så var deras kunskap om kristendomen väldigt limiterad generellt. När det kommer till romersk lag så har det gjorts vissa försök att man säger att islamisk lag är tagen från romersk lag. Och man har försökt komma med vissa likheter då mellan islamisk lag och romersk lag. Och självklart, inom allting, när det kommer till lagsystem rent generellt, så kan det finnas likheter. Att hitta likheter mellan två stycken lagsystem, det är inte konstigt. Man kan hitta likheter mellan ett lagsystem som finns här idag och ett lagsystem som finns i ett annat land, även som inte har tagit från varandra. Men det var en italiensk orientalist som hette Carlo Naino som höll ett tal som handlade om det här ämnet. Och då är det en föreläsning som handlade om det här ämnet, och då tog han upp många anledningar varför att profeten sallallahu alaihi wasallam inte skulle kunna ha tagit från romersk lag. Bland dem var att profeten sallallahu alaihi wasallam endast kunde arabiska. Han kunde inte något utav de språken som han talade i det romerska imperiet. Han kunde inte grekiska, han kunde inte latin eller liknande. Kejsaren i det romerska imperiet stängde ned de romerska lagskolorna som fanns. I princip alla förutom några enstaka år 533, det vill säga ungefär 30 år innan profeten sallallahu alaihi wasallams död. Och sen också att det finns så pass stora skillnader mellan romersk lag och islamisk lag att man förstår att profeten sallallahu alaihi wasallam inte skulle kunna ha tagit därifrån. För att det var ett stort avstånd mellan de platserna. Det fanns inga romerska skolor som undervisade någonting sånt där. Profeten sen skulle inte ens ha kunnat språket, utan det här är inte någonting som profeten sen skulle kunna ha tagit från andra, utan det var någonting som profeten sallallahu alaihi wasallam fick genom en uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala. Jag tänkte avsluta med en jämförelse mellan regler
som finns i Bibeln och regler som finns i Koranen och Sunnan gällande krig. En person kanske först och främst säger, varför finns det krig i en religion överhuvudtaget? Många personer som talar om den här saken säger att jag tycker jag är emot krig. Jag tycker alla krig är felaktiga. Det låter bra i teorin att säga att man är emot krig, men det går inte i praktiken. Och det finns typ inget land i världen som inte har en militär. Och ju större ett land blir och ju mer inflytande ett land har, desto viktigare är det att det ska existera en militär. Och alla större länder, vi pratar inte om så här små stater eller länder som inte har någonting i världen, liksom har någon sorts inflytande, utan alla större länder har en armé som agerar efter två syften. Ska försvara landets gränser från attacker. Och nummer två, att det ska kunna göra interventioner i andra länder. Det här är någonting som existerar i princip i de flesta arméerna. Till exempel Sverige har sin armé i Afghanistan, de har sin armé i Mali, de har sin armé på andra platser också. Men ju större länderna blir, desto oftare brukar de interventera i, eller lägga sig i andra länder. Och många gånger kan det då vara baserat på att sprida den ideologi som de tror på. Eller den religion som de har. Men i vår tid så handlar det ofta om ideologier. Om man tittar till exempel varför USA säger att de attackerar ett land, så säger de ofta att vi måste komma dit för att vi ska sprida demokrati till exempel. Eller att Sovjet eller liknande la sig in i något land. Det handlar om att de vill sprida sin socialism. Det är någonting som man har, som människan har gjort sedan alla tider. Och även fast det ibland kan låta vackert i teorin att det inte ska finnas några krig och alla ska ha fred och alla ska vara glada och alla ska gå och kramas och så vidare, så är det inte det som fungerar på marken. Och det är inte det som människor gör i slutändan. Om man ser till exempel med kristendomen, när de la principen, när det står i Bibeln att Jesus ska ha sagt att man ska vända andra kinden till, så ser man att kristendomen eller Jesus budskap dök upp i en miljö där de var styrda, de var under handen. Men, och så var det för de kristna fram tills år 300, på 300-talet, när Konstantin tog över och sen blev det romerska imperiet kristen. När de väl började styra i ett land, då blir de ju tvungna att även ha en armé. Och då började de också interventera i andra länder och så vidare. Och då hade de helt plötsligt inte regler och principer de kunde gå efter. För om man tittar i Bibeln, då står det att du ska vända andra kinden till. Okej, hur ska en armé kunna vända andra kinden till? Tänk dig själv, du är ute på krigsfältet och någon hugger dig med ett svärd, så bara ta andra kinden till. Det funkar inte. Utan då blir det istället, vem? När Rom har talat, så är det slutsnackat. Vad var det påven brukade göra? Påven brukade säga, go all in, kör loss. Och då blev det istället, som man ser till exempel när kristna tog över Jerusalem, så blev det ett blodbad som man inte har sett något lika av. Man totalt slaktade i princip alla som fanns i staden. Man sa att man badade runt i blod. Det var liksom sådana här höga med blod på gatorna. För att man hade dödat så mycket människor. Så då har man helt plötsligt inte regler att gå tillbaka till. Och det här finner man även med vissa andra religioner som säger, när det kommer till att, när de är bara som en sorts rörelse som är styrda och inte styr, så pratar man ofta om ett fredligt budskap eller liknande, som till exempel buddhister. Men när de styr ett land många gånger, så blir det all out. Som man ser till exempel i Burma eller liknande. Men islam ser på krig som en verklighet i stater. Och då måste denna verklighet även regleras med regler. Så om man tittar på de här två sakerna. Vad är bäst? Att man inte har några regler. Men så fort man börjar kriga så har man inga regler att gå tillbaka till. Man säger att vi inte är för krig och därför har vi inga regler. Men så fort man börjar kriga så kör man helt och hållet utan regler. Eller krig är en verklighet. Det existerar. Har alltid existerat, existerar idag och kommer att existera, men då måste vi reglera det. Det här är mer logiskt att man går efter det. Och som vi kommer att se, så är de islamiska lagarna
väldigt barmhärtiga när det kommer till krig. Om man tittar till exempel på de verser som handlar om att kriga i Koranen, så står det många gånger att det sker för ett nobelt syfte. Till exempel står att krig ska ske för att skydda de förtryckta människorna. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا. Vad är det med er att inte strider för Guds skull? Och de förtryckta männen och kvinnorna och barnen säger, å vår Herre, ta oss ut från denna by där vi blir förtryckta. Eller denna stad där vi blir förtryckta. Och det nämns också att muslimer ska strida tills de prövningar som existerar ska upphöra. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً. Fortsätt att strida tills det att prövningar, tribulances, svårigheterna upphör. Det står också att man ska försvara sig vid attacker. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Men sen nämns det وَلَا تَعْتَدُوا. Att strid mot dem som krigar mot er för Allahs skull. Men gå inte över gränserna. Man får inte göra övertramp. Man får inte gå över gränserna. Det står också att muslimerna, när de får chans att gå in i fredsfördrag, وَإِنْ جَنَحُوا لِسَّلْمِ فَجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلَ عَلَى. Om de säger att de vill ha fred, så ta emot detta fredsfördrag och sök hjälp eller sök tillit till Allah subhanahu wa ta'ala. I profeten sallallahu alaihi wa sallam sunna så finner man många exempel på krigsregler. Till exempel att man inte får döda barn. När profeten sallallahu alaihi wa sallam hade gått ut vid ett slag, så såg han att ett barn hade blivit döda. Då sa, blev han väldigt, väldigt arg och sa: "Ala inna khiyarakum abna al-mushrikin." Sannoliken så är de bästa utav er barn till politister. Alla la taqtulu dhurriya. Alla la taqtulu dhurriya. Kullu nasma tulad ala al-fitra. Döda inte barn. Döda inte barn. För varje barn föds vid det naturliga tillståndet. Så profeten sallallahu alaihi wa sallam förbjöd klart och tydligt att man skulle döda barn. När profeten sallallahu alaihi wa sallam såg att en kvinna hade blivit dödad, så sa han: "Ma kanat hadhihi litqatil." En kvinna ska inte dödas i krig. Så det är inte tillåtet att döda barn och inte kvinnor. Förutom om det skulle vara en kvinna som skulle ha svärd eller vapen och kriga mot den, och självklart att försvara man sig. Men grunden, inte döda kvinnor och barn. Och man får inte döda äldre. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt: "La taqtulu shaykhan faniya." Döda inte äldre människor. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt att man inte får döda den som ger upp. Så om någon slänger sitt vapen, då får man inte döda den. Men alqa silah fa huwa amin. Att den som slänger sitt vapen får man inte döda. Och det här tyder på att i islam så är det inte syftet när ett krig sker att man ska döda i sig. Att dödandet är inte ett syfte, utan det handlar om att uppnå någonting. Det handlar om att avsluta en attack och muslimerna blir dödade. Och man kan stoppa det här genom ett fredsfördrag. Man kan stoppa det genom att man skjuter iväg fienden, att de flyr, att de ger upp eller någonting. Så har man uppnått sitt mål. Och det handlar inte om att utrota fienden. Om man så ska säga. Även när muslimerna, om de attackerar ett land, så handlar det om att du ska, eller att de ska attackera en annan armé. Och de som strider. Men när man väl har tagit över landet, så ska man inte döda kvinnorna och inte barnen och inte de äldre och de som inte krigar och så vidare. Det står även i islam att man inte får mutilate, alltså man får inte skära av så här som folk gör, näsor och öron och sådana här saker. وَلَا تُمَثِّلُوا, sa profeten sallallahu alaihi wasallam. Gör inte det här. Skära av kroppsdelar eller någonting om någon har dött. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att man inte får bränna folk. لا يعذب بالنار الا اهل النار الا رب النار. Att den, man får inte straffa med eld förutom herren till elden. Och profeten sallallahu alaihi wasallams kalif Abu Bakr, han har sagt
La taqtulu nakhlan wa la shajara. Att när ni ger er ut i strid så ska man inte hugga ned träd och inte palmträd eller liknande. Så man ska inte förstöra omgivningen runt omkring. Så det handlar om att det finns en stridande armé där. Strid mot de stridande och inte någonting mer. Förstör inte liksom byggnader, omgivningen eller liknande. Förutom om det är typ att man skjuter med en katapult eller någonting för man måste ta sig in och någonting förstörs. Oavsiktligt. Men avsiktligt ska man inte förstöra någonting. Och även i Koranen så prisas de som är goda mot krigsfångar. Det står och yut'imun at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah azza wa jalla prisar de troende att de ger mat trots att de tycker om maten, även om de är hungrig, så ger de utav maten till de som är fattiga, till de faderlösa och till krigsfångarna. Så även om muslimer har stridit och de har tagit någon till fånge och man skulle själv känna sig hungrig, så ska man fortfarande ge utav maten för att hjälpa den personen som är en krigsfånge, även fast han då tidigare har krigat mot muslimerna. När man läser de här sakerna så ser man att det är väldigt höga regler som har kommit, eller väldigt, vad ska man säga, fina regler som har kommit i krig. Och hade krig genom världshistorien gått efter de här reglerna, så hade man blivit av med många utav de hemskheter som krig många gånger har medfört. Och man ser också hur de här sakerna går emot vad vissa av de här terroristgrupperna håller på med idag, som tillskriver sig islam. Och det är en viktig sak att man känner till det, att vissa säger, när de hör, du vet, islam, muslim, krig, någonting, så börjar de tänka på de här grupperna. Man tänker framförallt till exempel nu på ISIS. Men IS, när dök de upp? 2000-talet. Al-Qaida 1998. Och kort där innan, det här är grupper som har funnits i 20-30 år liksom, som högst av de här så kallade jihadistgrupperna. Eller 30 år kanske. Så det är inte grupper som har existerat under längre tid. Självklart har det skett under muslimernas historia att det har funnits vissa länder, vissa arméer, muslimska arméer som har gjort hemska saker mot andra. Det är självklart att sådana saker som existerar, och det är tråkigt och det är hemskt. Men det är inte i enlighet med de islamiska lagarna och reglerna. Man ser också i det här att muslimerna inte tvingade folk eller utrotade folk när de kom till makten. Om man ser till exempel i Egypten idag, det mest folkrika arablandet. Det bor ungefär 90 miljoner människor där, 80-90 miljoner människor där. 10% är kristna. Och deras kyrkor är kvar där. Vissa kyrkor är enormt gamla. De har funnits där. De har levt. Det här är liksom deras farfar har gått tillbaka till den tiden då muslimer tog över. I Syrien, i Palestina, i Jordanien, i Irak. I de här länderna så har det levt judar och det har levt muslimer sedan den dagen som muslimerna kom in där. Även i många av de här länderna så hade judarna det mycket, mycket bättre än vad de hade borta i Europa. I Bagdad bara för ungefär 1000 år sedan så bodde det 40 000 judar. Och det nämns om en av de kända judiska resenärerna som hade rest hela vägen från Spanien och tog sig bort till Bagdad. Så blev han imponerad av hur bra judarna hade det i där. Och även att flera av dem hade nära kontakt med kalifen som styrde i Bagdad. Och att han behandlade dem väldigt bra och de hade en hög status och så vidare. Så var det också i Spanien. De kallade det för The Jewish Gold Age. Att när muslimerna styrde i Spanien så hade de det, de gyllene tiderna. Och när de kristna sen tog över så blev de många gånger tvångskonverterade och fördrivna. Och om de inte blev mördade, så fick jag höra om historien jag var där borta i Andalusien. Om hur de fick inte ta med sig någonting, ingen packning eller någonting, där de fick ta med sig var sin nyckel. I hopp om att de en dag, att muslimerna skulle kunna ta över en dag igen. Så att de skulle kunna komma över där och kunna öppna upp sina hus igen. För de blev bortkörda från sina hem. Och till och med fick jag höra i Cordoba att när muslimska arméerna kom fram till Cordoba och det var de kristna som styrde där, då var det judarna som levde inne i staden som hjälpte muslimerna att ta över landet inifrån, för de ville hellre att muslimer skulle styra än att de kristna skulle styra över dem. Så
Det har inte varit snack om någon form av utrotning av folkslag eller göra sig av med människor eller göra sig av med deras religiösa byggnader heller. Att hitta heliga gravens kyrkan, den mest heliga kyrkan som finns i kristendomen. Det ligger i Jerusalem, i gamla staden i Jerusalem. Det var profeten sallallahu alaihi wa sallams nära följeslagare Umar som tog över Jerusalem. Och han lät den kyrkan vara kvar. Och på det sättet, än tills idag så finns samma kyrka kvar. Så de här kyrkorna har kunnat vara kvar. Och det är, många synagogor har varit kvar under dessa perioder. Men mitt syfte var ju att jag skulle jämföra då de här islamiska reglerna med de regler som nämns i Gamla testamentet. För att visa att islam kan omöjligt ha tagit sina regler därifrån. Jag tänker bara nämna innebörden, jag tänker inte nämna hela verserna, utan bara innebörden utav 12 olika platser i Gamla testamentet som handlar om krig. I Jeremia kapitel 48 vers 10 så nämns det att den vars svärd inte blir blodigt är förbannad. Så att det är en stark uppmaning att man ska kriga och att man ska inte bara kriga utan man verkligen ska döda andra människor i sitt krig. Hesekiel kapitel 9 vers 5-7 så står att man inte ska vara barmhärtig mot dem man strider emot. Fjärde Moseboken kapitel 31 vers nummer 17 så står att man ska döda alla barn i staden. I Psaltaren 137, 9 så står att man ska mutilera barnen. Det vill säga att man ska ta dem och man ska slänga dem mot stenar tills de krossas och dör. Det står i Fjärde Moseboken kapitel 31 vers nummer 17 också att man ska döda kvinnor. Första Samuelboken kapitel 15 vers nummer 3 att man ska mörda spädbarn. Hosea kapitel 13 vers nummer 16 så står att man ska skära upp gravida kvinnors magar. Josua 6 kapitel 6 nummer 21 så står att man ska mörda djuren till folken som man strider emot, deras oxar, deras får, deras kameler och så vidare. Andra Konungaboken kapitel 3 vers nummer 19 att man ska hugga ned träden. I Josua 8 kapitel 8 vers nummer 19 så står att man ska bränna upp hela staden. Femte Moseboken kapitel 20 vers nummer 17 att man ska utrota hela städer. Och i Första Samuelboken kapitel 18 vers 25-27 så står det om att profeten David, Daoud alaihissalam, de tillskriver det här till honom. Så säger de att han ville gifta sig med en kvinna. Så skulle han ge henne som bröllopsgåva att han skulle döda 200 personer och hugga av deras förhud. Och sen ge det som bröllopsgåva till henne. Det var bröllopsgåva som man skulle ge till henne. Så om man jämför de här lagarna med islamiska lagar. Här det står att man ska döda barn, man ska döda spädbarn, man ska döda kvinnor, man ska skära upp deras magar. Man ska hugga ner träd, man ska utrota hela städer, man ska bränna städer och så vidare. Så ser man att det är en stor skillnad mellan det om man jämför med det som har nämnts i islam. Döda inte barn, döda inte kvinnor, döda inte äldre, döda inte den som ger upp. Det vill säga att det inte är ett syfte att man ska utrota någon stad eller liknande. Inte mutilera, inte bränna, inte hugga ner träd. Så vi ser att det är en stor skillnad mellan de islamiska lagarna och de lagarna som har nämnts i det gamla testamentet när det kommer till krig. Någon person kanske lyssnar och tänker bara, usch, jag är sekulär. Vi sekulära, vi håller inte på med krig. Det är de här religiösa som håller på med. Varför är det så mycket krig i religionens namn? Bästa sättet att svara på det här är att be personen i fråga att läsa om vad som hände under 1900-talet. Sen tar det egentligen slut. Vad hände under första världskriget? För det var ju sekulära arméer på den tiden. Det var inte baserat på religion. Första världskriget handlade inte om religion. Läs om andra världskriget. Vilka var det som krigade mot varandra? Sekulära nazister som hade med sig sekulära fascister som krigade mot sekulära kommunister och som också krigade mot sekulära västerländska kapitalister. Så alla var sekulära som krigade mot varandra.
Nazisterna utrotade folkslag. Kommunisterna fick med sig några miljoner människor som de dödade. Och sen när allierade, eftersom det är allierade som vann, kapitalisterna, så har man skrivit i historieböckerna, man lägger mycket fokus på om de brotten som nazisterna gjorde. Och man är inte lika hype att berätta om när man typ terrorbombade Tyskland, städerna i slutet, och man dödade 500 000 civila. Eller att man under en natt i Tokyo, från den, på, eller två dagars tid, så dödade man 100 000 människor genom att totalt bränna staden. Eller första atombomben, eller andra atombomben. Att det totalt dog upp till 900 000 civila när man bombade Japan. Eller de miljoner som mördades i Vietnam. Eller de som har dödats i Irak och Afghanistan. Och listan kan göras väldigt, väldigt lång. Och så kanske någon som säger det, men vadå, jag är vänster. Jag står på kommunisternas sida. Det här är kapitalisterna som gjorde det. Då kan man läsa om Lenins historia, och Stalins historia, och Maos historia, och Pol Pots historia. Och Kim Jong-uns historia. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Kim Jong-uns historia. Om man läser om dem, vad de gjorde. Och de utrotningar av folkslagen, och fördrev folkslagen, och mördade människor i miljoner och åter miljoner, så ser man att de inte var vidare mycket bättre. Det finns en bok som heter Black Book of Communism. Den beskriver att när kommunisterna styrde, de styrde 1917 fram till 1990, alltså bara under 1900-talet, så dödade de ungefär 94 miljoner människor genom deras politik. Så det är knappast några som gjorde mycket bättre ifrån sig. Så många sekulära, oberoende av de ideologierna de har haft, så har de många gånger varit mycket, mycket värre när det kommer till de här sakerna. Självklart betyder inte det att alla judar står bakom de sakerna som står där, eller alla kristna står bakom, eller att alla sekulära står bakom de här sakerna. Men när man tittar på någonting, man tittar på krig som en verklighet, man tittar på de lagar och bestämmelser som islam kommer redan från 1400 år sedan, så ser man att det här är någonting alldeles speciellt som inte förekom på den tiden rent generellt. Så jag hoppas att det här har tydliggjort om de islamiska lagarna som finns i islam, hur speciella det är, hur de var, och hur det tyder på att det var en uppenbarelse av Allah.